ska göra, det var ju att placera ut de här håldäcken. Håldäcken är också balkar. De här balkarna, vi hittar dem under betongbalkar, och det enda vi behöver göra egentligen är en annan inställning som gör att de kommer ovanpå de andra balkarna. Jag går till Tekla och vi kan gå till det översta planet för att göra dem effektivt. Jag går till 13400. Så. Jag tänker att jag ska börja härifrån. Vi går till Concrete BIM. Och så går vi till, ska vi se vad hittar vi den? Hollow Core Slabs. Vi tar den som heter P18. Så. Och så kan vi klicka ut. Jag klickar från en sida till en annan. Jag gör inga inställningar först. Oj, den fick samma som tidigare, så jag måste välja Modify för att få det att slå igenom. Nu ser vi att den här ligger liksom den tidigare neråt. Jag måste gå till Position och lägga den ovanpå. Så här väljer jag den på Front istället. Så. Så. Här ligger den också i sidled centrerat. Det står Middle. Men lägger jag den här till Right så kommer den att skjutas åt det hållet. Så, om jag skulle vilja ändra på start och ändpunkten då, om jag skulle göra den kortare eller längre, om vi skriver till exempel 25 mm här på DX, vad händer då? Då ser vi att den hoppade lite där, va? Och vi ser att den har blivit lite kortare i förhållande till sin referenslinje. Vi går till andra änden. Vi gör samma sak där. Vi skriver här uppe minus 25. Och så väljer vi modify. Då ser vi att då kan vi korta den. Så vi kan göra det här utan att manipulera balkens start- och ändpunkt. Vi vill ju gärna behålla dem. Vi vill gärna knyta dem till våra stomlinjer med mera. Så. När jag nu har gjort den här inställningen så kan jag lätt kopiera det här. Jag gör det, och jag gör det genom att välja Copy Special Line Air, för då vet jag att det blir rätt. Jag väljer Clear här, och så riktar vi dem i Y-led, 1200, och jag vill ha 10 stycken. Jag väljer Copy. Så, det ser bra ut. De här vill jag kopiera vidare. Och om jag vill kopiera dem åt i andra hållet, hur gör jag då? Jo, då är det X-led och minus 6000 eftersom jag började från höger. Jag väljer två kopior där. Alltså det går inte att göra alltså två riktningar samtidigt om du tänker så. Om du tänker att du ska göra X-axeln, Y-axeln, svart så här. Nej, det går tyvärr inte. Det går tyvärr inte. Det går. Så. Så. De här nu, de skulle jag ju vilja kopiera till de andra planen. Hur gör vi då? Jo, jag gör så att jag markerar dem i den här vyn först. Så. Och när jag sen går i min viewlist till sektion 1 eller sektion A till exempel, då ser vi att jag är glad att jag markerar dem tidigare för att jag ser inte alla här. Jag tar Ctrl P. Nu kan jag använda planen för att kopiera den. Jag väljer copy. Där tar vi ändan på stomlinjen tar jag. Det tycker jag är spännigt. Vi väljer Do Not Expand. Och så väljer vi Do Not Expand. När vi sen går tillbaka till 3D-vyn, då ser vi att vi har skapat alla de här. Spelar ingen roll om vi börjar uppe eller nere. Så, vad bra. Nästa sak som vi ska göra det är att skapa det här betongbjälklaget. Och för att göra det
Så får vi gå till, vi har den. Här kommer vi ner lite grann, va? Här är vi. Vi ska plocka upp den här som heter Concrete Slab. Och det gör vi för att skapa ett betongbjälklag kring de här silosarna. Vi behöver tänka på lite inställningar även här. Och vi plockar upp verktyget genom att välja här. Create Concrete Slab. Jag går till vyn som heter 13400 och jag trycker på Ctrl P så att jag har fortfarande verktyget iklickat här. Jag tror faktiskt att jag gör så att jag dubbelklickar här på den. Jag dubbelklickar och så väljer jag Position och sen så väljer jag Front här. Det här har bara en riktning det här. Det är för att det är en platta. Nu. Ja, alltså det här står ju position in depth. Och då är det höjdled kan man säga. Och den här positionen är i förhållande till planet den ligger på. Ligger den på behind, då kommer den ligga bakom planet, alltså under planet. Och ligger den på front, då ligger den uppe på, alltså ovanpå planet. Det är så vi får tänka. Så front betyder i det här fallet att den kommer uppe på den översta nivån 13400. Så. Vi gör så här att vi ritar ut och får vi välja apply och OK och så får vi klicka i den här igen för jag tappar den. Så. Vi kan använda ytterkanterna om vi vill. Så. Så, nu har jag skapat. Om jag vill ändra på den så kan jag dubbelklicka på de här punkterna och förskjuta dem om jag vill. Så. Jag kan till exempel ta den här punkten och välja Move Special, Line Air och så kan vi flytta den tillbaka lite grann i X-led. Minus 100, då ser vi vad som händer. Sen då flyttade jag själva punkten. Jag måste göra samma sak här uppe då. Då fick jag den. Och den är oförändrad i andra änden. Vi ser att den ligger kvar. Den låg den där. Så genom att ta i punkterna och flytta på dem så kan jag ställa in den här lite bättre. Jag backar. Jag vill inte ha det så. Den här ska vi göra för att få den på andra stället också. Ja, antingen så är det copy eller så är det mirror. Jag tycker mirror är bra att sätta den. Copy special. Mirror. Det är inte så krångligt. Så. Då var det.